Artificiell intelligens är ett område som har störst utvecklingspotential för vårt hälsosystem och den offentliga sektorn. För att Sverige ska kunna nyttja de enorma möjligheter AI erbjuder behövs en långsiktig kartläggning. Det behövs med andra ord ett stort engagemang från alla parter. En kartläggning hade gjort det möjligt för näringslivet att på ett effektivt sätt planera utvecklingen av AI. Ministrar, myndigheter och industriella ledare har ett ansvar att kartlägga AI och att bjuda in de bästa AI-experterna med en djup vetenskaplig och teknisk förståelse och en lång industrierfarenhet. Under de 20 år jag har lett internationella AI-projekt tillsammans med myndigheter, sjukhus, läkare och patienter har jag aldrig sett innan en så reell internationell drivkraft bakom artificiell intelligens. Många länder har redan utvecklat ramverk och riktlinjer för AI. Självkörande bilar kör mycket säkrare än vad vi människor gör. Och inom sjukhälsovård kan AI förbättra kliniskt arbete och vår hälsa mer generellt. Du och din organisation kan delta på den här AI-resan som faktiskt kommer att påverka oss alla. Till att börja med är du välkommen att delta i vår panel. Vi kommer att diskutera artificiell intelligens för bättre beslutsfattning och en mer effektiv verksamhet. Du är också välkommen att kontakta mig på LinkedIn eller Twitter.